Tjena, Anders Bolsons fiske här. Idag tänkte vi prata lite om flashers. En flasher är ju ett attraktorblänke som är till för att locka fisken på både med syn och med ljud så att säga. En flasher ska snurra. Det finns ju även dodgers som ska vicka, men en flasher ska ju liksom snurra hela varvet. Och här har jag tagit fram några utav mina favoriter som jag använder mest. Vi börjar med den jag håller i här. Det är en Kingfisher flasher. Den använder jag väl främst när jag fiskar med löja. Det går självklart att använda den och fiska med konstbeten också, men jag tycker jag fiskar bäst med löja efter den här. Och löjan sätter jag allt mellan 80 cm till 1,5 meter beroende på hur mycket gång jag vill få extra ifrån flashen. Ju närmare flashen, desto mera fart sätter jag på löjan. En Kingfisher flasher, liksom de flesta andra flasher, kan du köra i fart ifrån. Låt säga knappa 1,5 upp till 3 knop. I 3 knop så snurrar ju flasher ganska snabbt liksom, och det vill till att man har flera kullager, inte bara använder det som sitter där. Jag vill gärna ha, sätta igen en fjädring extra, ett kullager och ett kullager på beteslåset till det, så kanske 2-3 stycken för att slippa att det tvinnar linor. Om vi istället går på VK-flasherna, då finns det i 2 olika storlekar. 8-tummaren är väl den som är mest använd. Också en väldigt populär flasher till betesfisktrollingen. Samma här, liksom, du kan använda den, du kan ha en tafslängd på ja, allt från kanske en halv meter till 1,5-2 meter beroende på hur mycket gång du ska få på ditt bete. Det här är en flasher som har en lugnare gång än Kingfisher-flashen och de flesta andra flasherna. Så den här, ja, du kan köra den också även i höga farter. Jag tycker den fungerar bäst i kallt vatten där jag vill ha en lugn gång på mina beten. En lugn och ganska vid gång. Den lilla flashen, den tycker jag om att köra en, kanske till och med en liten tubflug efter eller något mindre bete. Den fungerar jättebra även till betesfisk. Vi går till nästa VK-flasher, den ledade varianten. Det är en helt annan typ av flasher som inte bara har en monoton snurrande gång, utan den här bryter av mönstret och simmar väldigt oregelbundet. Personligen så fiskar jag den här helst med ett litet bete, en liten bläckfisk eller en tubfluga. Tubfluga är skitbra efter en sån här. Då jag får en väldigt fin gång ut till betet. Flashen är ju inte jättestor, så det får inte vara för tunga beten för att den ska fungera. Fungerar någonstans, ja, 1,5 till 2,5, inga problem. Ger väldigt mycket gång ut till ett bete, om inte betet är för stort. Det är väl de flasherna som jag främst använder även till betesfisk då. Om vi fortsätter här nu så kommer vi in på lite andra flasher där jag sällan använder betesfisk, utan här använder jag konstbeten. Dreamweaver-flashern, Spindoktorn, är en riktigt bra flasher med en stive eller en bläckfisk efter. Den tål höga farter, 3 knop, inga problem. Den snurrar ju jättesnabbt och så, men den fångar fisk. Går ganska lätt i vattnet också. Den har ju ingen böj, utan den har ju bara de här fenorna. Mycket trevliga flasher. Och sist men inte minst, den klassiska Bechel-flashern. Det finns ju flera storlekar. Ett så kallat dött beten, så, ja, en stive som vi ofta säger, en genomlöpsvobbler som inte har någon egen gång efter en sån här, så nere i Östersjön i alla fall, då har du riktigt bra chanser på mycket och stor fisk. Fartar upp till 2,5-3 knop, inga problem där heller. Men som sagt då, det snurrar så mycket, mycket kulager. Jag har inte sagt så mycket om tafsgrovlekar och sånt. På de här där vi använder konstbeten 0,60, 0,70
i tafsgrovlek, grova tafsar. Dels för att få gången ut till betet och dels för att det blir väldigt kraftig knäck på dem när storfisk hugger på dem. Fiskar vi med betesfisk så behöver vi inte ha så grova tafsar, utan här snackar vi 0,40-0,45 tycker jag. Fiskar man i Östersjön kanske man ska ha lite grövre, 0,50. Det var det jag hade idag. Tack och hej.